och välkomna till en ny video på min kanal. Idag blir det en så sjukt rolig video. Som ni har sett i titeln så ska jag idag tona mitt hår igen. Låt oss prata om mitt hår en minut. Som ni säkert vet, som följer mig, om ni inte gör det, glöm inte att prenumerera på min kanal. Jag gick ifrån brunt till blått på ganska kort tid. Så jag har både använt avfärgningar, jag har blekt håret och jag har använt massa silvershampoo. Vilket har gjort att mitt hår är ganska så slitet. Jag skulle egentligen behöva bleka håret en gång till för att få den färgen jag egentligen vill ha. Men jag pallar inte, för jag måste få mitt hår att vila lite. Alltså mitt hår måste få vila. Så varför inte köra med såna semipermanenta färger, alltså typ toningar. Ska använda mig idag utav två stycken. Som ni har sett i titeln så ska jag göra purple lavender hair. Och det här är då en toning som är 100% vegan. Jag blandar i Manic Panic Ultraviolet tillsammans med ett vitt balsam. Sen funderar jag på att ha i lite rosa. Jag är just nu i ett sån mode att jag vill vara väldigt kreativ med mitt hår och bara liksom köra på. Och den här rosa färgen som jag använder är från Arctic Fox och heter Virgin Pink. Den här använde jag när jag gjorde håret rosa förr. Och när jag gör håret grått, då brukar jag gilla att blanda i lite rosa. Men det ska jag inte göra idag, så det behöver jag inte hålla på och prata om. Jag kommer hälla i vanligt vitt balsam här. Massor, jättemycket. Du kan ta vilket balsam som helst, bara det är vitt eller genomskinligt. Så att du ser igenom vad det blir för färg. Jag har schamponerat håret och låtit det torka. Och om ni ser det så har jag typ försökt gjort en lila inspirerad sminkning. Alltså det gick åt helvete. Alltså om jag ska vara ärlig. Jag följer en youtuber som är svensk, men hon gör engelska videos. Och hon brukar alltid göra så här sminkningar. När hon ska färga håret till exempel rosa, då har hon rosa sminkning, rosa ögonbryn och rosa ögonskugga och så. Jag bara, jag vill också göra så. Man bara okej, expectations versus reality. Ja, det gick inte så bra, så att don't mind my makeup, because I thought I would look pretty, men det var inte det. Jag vet inte vad som hände. Okej. Jag är så jäkla taggad på det här. Så här ser färgen ut, så jag tar bara lite. Jag börjar med så här lite. Och så bara blandar jag i det här. Så jag blandar. Jag tror typ den här färgen är lite gammal. Kan det bli så? För att den typ så här klumpar sig. Whatever. Jag behöver mycket mer kände jag nu. Så här mycket. Alltså den ser typ blå ut. Jag har aldrig gjort en lavendelfärg. Vet ni vad jag tänkte? Jag tänkte så här, jag var sugen på att typ lägga i blått eller något. Eller att jag har håret silvrigt nu. Men så tänkte jag, i och med att jag har ganska så gult hår på vissa ställen, då brukar, om man lägger i blått, någonting som är blåaktigt, då brukar det tendera att gå grönt. Så därför så tänkte jag, lila är perfekt, för det neutraliserar ju det gula. Så när jag kommer lägga i det här, så kommer den att fada ut ganska snyggt, tror jag. Nu vet jag inte riktigt. Alltså, den är typ klumpig. Är den gammal eller? Var inte på de andra? Jag tar lite rosa. Den här är från Arctic Fox. För övrigt, Arctic Fox färger, de är 100% veganska, det är även Manic Panic. De luktar alltså så jäkla gott. Oj. Gud, jag var så taggad idag på att typ färga håret rosa också. Jag vet inte vad jag vill just nu. Det här kommer bli fint. Oj. Let's get in there. Nu ser det typ ganska så ljust ut i kameran. Nej, jag ska färga håret i lavendelfärg. Ja, okej. Okej, fint va? Kan du acceptera det? Jag tror det är bra, det kommer bli mer jämnt. Eller hur, för att lila neutraliserar ju det gula. Okej, hörni. Jag har ringt diverse samtal. Det var flera som ringde medan jag höll på, men jag har blandat nu. Det ser typ ganska blå ut i kameran, men den är mer lila. Men alltså, jag har suttit här och blandat i typ en halvtimme.
Men jag tycker typ inte att det blir någon skillnad. Jag tar typ så här mycket varje gång. Jag tror att den här börjar bli gammal. Den här Manic Panic Ultraviolet. Jag har haft den ganska länge. Så jag vet inte om den börjar bli gammal eller... Jag vet inte vad det är. Men jag håller fortfarande på bland. Sen har jag sett ett tips att man kan ta en pappersgrej och testa på så här. I'm so taggad. Let's put some gloves on. Det jag kommer göra är att först ta fram håret här. Det här bakre håret kommer jag ta sen. Så bakre håret sätter jag bara upp så här. Och sen börjar jag. Jaha, det där var inte så bra. Jag kammar igenom håret lite. Som sagt så har jag duschat håret med bara shampoo. Och låtit det torka. Och nu ska vi börja. Alltså vad spännande alltså. Wow. I am so taggad. Det ser typ blått ut. Ser det blått ut? Oh, ja. Det ser typ blått ut. Skitsamma. Det blir som det blir. Eller vad säger ni? Det blev ju inte riktigt den färgen jag hade tänkt mig. Men det här är ju en färg som tvättas ut så att jag behöver inte direkt oroa mig så. Sen gör jag bara botten så här. Flippar över, gör botten här. Så jag verkligen täcker allt. Och sen drar jag bara ut färgen. Like this. Alltså det ser verkligen blått ut. Oh my god, kommer det här bli blått? Ja, whatever. Whatever. Jo, förresten, när jag blandade färger, jag hade faktiskt i lite Maria Mila Cover Refresher i svart. Alltså jag tror typ att det är blått. Nej, det är lila. Det ser bara blått ut i det här ljuset. Jo, jag har i lite Color Refresher i svart för att få det lite mörkare. För det var så himla pastelligt. Men jag tycker fortfarande att det är väldigt pastelligt. Alltså jag hade gärna velat haft det lite mörkare lila liksom. Om ni förstår vad jag menar. För jag vet inte om det här kommer fästa ens. Ser ni? Gud, det ser inte ut som att det fäster. Vi tar in lite mer svart. Okej, jag hade i lite svart så det blir lite mörkare. Men jag vet inte. Vi får se hur det blir. Grejen om det inte blir så mycket skillnad. Nej, det är väl tråkigt. Men då är det väl bara att jag gör det igen. Det här är ingenting. Jag ska säga det så. Det här är ingenting som sliter på håret. Eftersom att det är så skonsamma. Semipermanenta färger. Alltså att de inte är permanenta. Utan de tvättas ut ur håret. Och sen har jag bara balsam i. Så att det här är liksom inga kemikalier eller hårda grejer för håret. Så att det här ska mest vara vårdande för håret. Så jag tror inte att det ska vara någon fara faktiskt. Om jag skriver helt i.
framsidan och jag ska ta baksidan, och det kommer jag göra där jag har lite mer speglar. Och så ska jag försöka visa er färgen, hur den ser ut i ett annat ljus, för att den ser typ blå ut i kameran. Jag hoppas att det är lila. Hej hörni, jag sa att jag skulle hitta ett annat ljus och visa er att det är lila, men det är blått. Jag har lagt i blått, vilket innebär att det här kanske kommer bli grönt, med tanke på att jag har gult under. Alltså, ja. Vi får se vad som händer. Skitsamma. Grejen, det kanske inte ens kommer bli så mycket skillnad. Jag kommer i alla fall att lägga i, som jag sa, baksidan här. Och sen, alltså jag kommer ha det här i typ en timme eller två. För att oavsett så vill jag att det ska hålla, tror jag inte. Lägger i här bak så ses vi snart. Skit! Ja, knappt skit. Och för att man är självsäker en sekund, så ska man få det kastat i ansiktet på en. Här har jag papper. Så känner jag inför mig själv just nu. Nej. Vad håller jag på med? Jag går bara till badrummet, så lägger jag i helt bak. See you. Hallå, nu har jag lagt i färgen i hela håret. Och alltså, det här är blött. Och jag kommer antagligen få grönt hår i topparna. Jag är svinröd, men vad, alltså, det löser sig alltid. Det brukar jag det. Så här ser det ut. Ser ni håret här? Så hur ser det ut? Blått, blått, blått. Vi får se om det blir blått. Ja, då är jag inte missnöjd. Men om det blir grönt. Du är inte jätteglad direkt. Men jag har mojsat in. Jag har bara en handske där jag håller på så här. Jag har mojsat in det här i håret. Blandningen. Och nu så tänkte jag sätta på en plastpåse. Så att jag inte färgar ner någonting annat. Så att något annat blir grönt. Och sen så ska jag låta det här sitta i minst en timme. Jag som var så jäkla taggad på lavendelhår. Hej på er. Nu har det gått över en timme. Alltså nu ser man typ att jag har lite annorlunda sminkning idag. Jag ska ta ut det. Jag vet inte hur jag ska reagera. Alltså, om jag säger så här, jag har verkligen ingen aning om hur det här kommer bli. Jag hoppar in i duschen och sen uppdaterar jag er. Jag tror att jag kommer att inte kolla på håret och sen kolla på det tillsammans med er först. När det är blött, och sen kommer jag fixa håret så jag visar det när det är klart imorgon. Jag går in i duschen och så ses vi snart. Ja. Hej hörni, nu har jag precis hoppat ut ur duschen. Och jag har bara, alltså, kikat lite. Alltså lite snabbt när jag skulle sätta på den här. Ja, jag är blå. Här är det grönt. Ser ni? Okej, det här blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Blått kan jag alltid jobba med. Jag har alltid velat ha blått hår. Men det är det att rötterna har ju tagit åt sig något annat än vad längden har gjort. Ska gå lite närmare så ni får se. Så här ser jag hår. Alltså det ser fan helt okej ut, eller? Det var ju verkligen inte det jag tänkte. Men alltså, jag har ju alltid velat haft blått. Och det är blått på de flesta ställena. Om ni ser så här, då ser det blått ut. Sen är det ju mer om man kollar lite längre in. Här ser man ju att det är grönt. Jag ska se om ni kan se. Ser ni att det skiftar i grönt? Det är så här att det är ingen idé vi sitter och pratar om det här håret. Utan jag återkommer imorgon när håret är torrt. Och så får ni se resultatet då. Blått jäkligt snyggt i mina blåa ögon egentligen. Ja, vi ses imorgon och då kommer det slutgiltiga resultatet. Hallå, det här är resultatet av håret. Alltså jag är så nöjd. Jag ska säga att det ser typ, ser det blått ut i kameran? Jag vet inte. I vissa ljus ser det blått ut, i vissa ljus ser det lila ut. Men det är typ så här lite lila, blått, gråttaktigt. På vissa ställen är det lite annan färg än vad det till exempel är i botten. Som att mina rötter var så himla ljusa, så har färgen dragit åt sig väldigt mycket där. Så ni ser att det är ganska så klar färg där. Och resten av det här är mycket mindre pigment. Sen har vi vissa grejer här som ser nästan lite åt det gröna hållet ut. När det kommer tvättas ut så kommer det antagligen bli lite grönt. Men
Jag ska göra allt i min makt för att försöka behålla den här färgen ett tag till. Jag kommer antagligen använda silverschampo i duschen för att behålla den här färgen. Sen kommer jag lägga i den här färgblandningen igen på lite olika ställen och säkert underhålla med den. Men sen vet, känner ni ju mig, alltså jag kan ju byta färg imorgon. Om det är så att jag känner för det. Men just nu är jag väldigt, väldigt nöjd. Alltså jag tyckte det var så snyggt. Och det passar väldigt bra till mina blåa ögon. Jag tycker att de blir ganska så framträdande. Så att jag gillar den här färgen. Och förhoppningsvis kommer den fejda ut i lite så här gråaktig. Vi får se. Det återstår att se helt enkelt. Men det här var då allt för dagens video. Och så himla kul att göra någon annorlunda hårfärg än vad jag brukar göra. Alltså jag tyckte det här var skitkul. Jag kommer nog testa på lite olika färger framöver. Men nu, just nu är det här det bästa för håret för att låta det vila så att jag inte behöver bleka igen. Men om ni tyckte om den här videon och tycker om mina hårvideos, ge videon en tumme upp. För då blir jag ännu mer taggad på att experimentera med håret. Som sagt så var det här allt för dagens video. Ni får det så jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då! Yeah,